Hej och välkomna till dagens film. Idag kommer det bli lite knivslipning. I den förra filmen så hade jag ju uppe det här ämnet om Tesla-strejken. Och jag måste ju passa på att tacka er allihopa, för det är ändå häftigt att det var så många kommentarer och det var så många som skrev på ett jättekonstruktivt och balanserat sätt. Alltså, sånt gillar jag. Kul att se att det var så många som var inne och kommenterade. Och det var ju till och med så att Musikerförbundet hade ju en representant som var inne och skrev i bland kommentaren också. Så det var kul att se faktiskt. Så det har ju nått ut till några i alla fall. Nu har det ju inte hänt så mycket i den strejken och jag tänker inte diskutera mycket mer i den här filmen. Förutom att jag skulle vilja att någon reporter ställer frågan och kräver ett svar på exakt antal medarbetare på Tesla som strejkar. Man undviker nämligen den frågan på politikervis, om man säger så. Det är verkligen intressant och det hade varit kul att veta hur många det handlar om. Och kanske folk hade börjat tycka lite annorlunda. Men nog om det. En av kommentarerna tyckte jag att jag var på djupt vatten och hade att diskutera politik och pensionsfrågor som jag inte hade en aning om vad det handlar om. Så håll det till triviala saker som solceller, bilar och traktorer. Så idag blir det lite mer trivialt, alltså knivslipning då. Och det här är inte något som är sponsrat, utan jag har en Tormek T4 som jag köpte begagnad för många herrans år sedan. Jag använder den inte jätteofta, så jag är inget proffs, så lita inte för mycket på det jag gör eller gör exakt som jag gör. Nu är det ju så att i den här filmen så slipar jag ett antal knivar och de blir ju vassa i alla fall. Sen kan man ju göra dem på mycket mer vetenskapligt då, men jag vill helst att det går snabbt och smidigt och då är den här knivslipen, ja, jag är mycket nöjd med den. Nu har ju stenen sugit i sig en hel del vatten så man får ju fylla på den vart efter. Men det är tyst och fin maskin här. Och sen sen är det bara att köra så här. Sen vänder man på den. Ja, sen kan man ju ta den här och köra och slipa av. Här är ju en läderrem då. Och ta bort den här skägget som blir. Så. Vi stoppar väl denna lite och så torkar jag av den. Nu när juletid så vill man ju skära lite skinka och sånt ju. Oj. Här får man ändå
får man ändå säga är helt okej, va? Jag tror det får duga så här. Det känns som det blir väldigt vass i alla fall. Vi testar den här lös med. Se om man kan sköra bort ett litet hörn. Ja. Första kniven fixad. Tar vi nog denna. Den har också ungefär samma vinkel, tror jag. Ja, ni ser ju denna. Det var inte mycket att komma med, va? Jag tror vi kör på ungefär samma vinkel på den. Så där jag gör, det är ju först sätter fast den så här, skruvar åt den och sen skruvar åt den här. Så. Sen denna, ska vi se här hur det blir. Om man tar ungefär samma vinkel, vi börjar där. Denna kanske hamnar lite längre ner än den andra. Jag tror det blir ganska vettigt där. Vi kör på det. Som sagt, jag är ju ingen expert på de här. Jag är bara glad om man får en liten vassare kniv. Det brukar funka ganska hyfsat genom här. Men jag slipar ju inte jätteofta. Jag skulle ju satt den här lite mer parallellt. Så att den hade varit mer rak. Den skulle varit lite vinklar här, tror jag. Bättre. Nej, men vi tar och lossar kniven. Och så tar jag och ser om jag får bort det här skägget. Jaha, tror ni? Blir den här något vass nu då? Nu ska jag ta vatten här. Tar vi samma kniv. Oj! Jag känner det är något hack i kniven här. Men... där är ett litet hack här. Det tror jag låter vara. Mm. Sen har jag en här som är lite en lite annan vinkel. En lite tror jag ska ha den lite mer uppåt. Sätter vi den igen här. Försöker få den så den blir hyfsat parallell så. Tror jag. Man ska göra i alla fall. Sådär. Och den här då. Då ska vi se. Den kanske vi ska ta och. Ska vi se. Den ska lite uppåt. Så någonting. Typ så. Då kan man ju höja upp den här. Så någonting. Man kan även ställa in denna i bakkanten här. Man kan skruva på denna
den hamnar längre ner. Vi gör faktiskt penntestet på denna. Tar och jag har målat en svart på äggen där. Och så tar vi kör igång lite. Så tar jag bara och så kollar jag här. Börjar närma sig. Så ser det ut som att jag slipar bort all färg i alla fall. Vi kör på den här inställningen. Ja just det. Jag skulle ju testa denna med före. Jag var inte helt kör. Vi sa det för att jag har... Nej, den är ingen höjdare. Men vi kör på här. Då är vi nöjda oss där. Lossa kniven ur den. Och sen kör vi lite... Så, testar vi igen. Tror ni? Och skära lite gurka och tomater och paprika och grejer så tror jag det kommer funka bra det här. Mm. Det här är alltså en Tormek T4 och det är inte så ofta man använder en knivslip, men ja, jag är ju inte expert på det här och ni ser ju att till och med jag då kan få ett bra resultat med den här maskinen, så det måste ju vara tecken på att det är en riktigt bra maskin. Ja, det funkar väldigt bra. Sen är det ju det här med typ av slipning och teknik och hela den här biten, finns det ju många som är mycket bättre än vad jag är på att visa. Jag köpte som sagt den här begagnad, men jag har köpt lite tillbehör på, det finns ju på Jula och jag tror det finns på Clas Ohlson, han har ju köpt någonting med tror jag. Det finns ju ganska mycket tillbehör till dem, men det är ganska dyra grejer. Så jag har passat på när det har varit rea och lite sånt då. Man kommer ju väldigt långt med den här, men jag ser till och med att jag har slipat på den också faktiskt. Det har väl varit någon som har varit lite tajt vinkel. Men ja, den här funkade ju bra nu till köksknivarna. Det är till och med magnet på den här, så den håller sig. Stenen är en SG200, så det är 200 mm i diameter då. Och ja, det är väl originalstenen som sitter på då från början. Det går ju att köpa olika stenar naturligtvis. Och köpa reservdelar till de här. Och det här är ju läder på den här sidan då, och om man smetar på det här, den här pastan då, den här blir lite mjukt och för
står det länge så blir det ju torrt och så man bearbetar in så det blir lite fuktigt och lite så här mjukt så blir det väl bäst effekt utav det när man rengör det. Man ska ju inte ta den på fel håll så man så det hugger till så man skär sig. Här finns ju så att man lossar här och sen håller man på att finlira så kan man ju skruva på den här ratten här. Och så låser man den då när man har rätt inställning. Idag var det ju faktiskt lite sol. Jag var ute och sopade av panelerna lite snabbt för det ska nog bli lite mer sol imorgon. Det gick upp från 1,5 kilowatt produktion till ungefär 6. Sen bara dalade så det gav inte så jättemycket då. Men kanske blir lite bättre imorgon. Dagarna är ju väldigt korta nu. Det var allt för idag. Ni får ha det riktigt gott så ses vi snart igen. Hoi hoi.